Hej, det finns ett nummer som snurrar runt ute på internet som heter då US 650 66 148 B2. Och Wikileaks har ju då släppt någonting som heter så mycket som Vault 7. Då är det ju faktiskt ganska skrämmande saker där som man får reda på när man läser om det. Saken är ju den att vi lever ju i en värld som är väldigt, väldigt kontrollerad utav överheten. Vi lever i en helt kontrollerad värld och det finns ju faktiskt många människor som behöver vakna upp och inse vad de här globala eliterna har gjort och kommer att göra i framtiden om det får fortsätta och experimentera med resten då utav oss. Och vad är då det här patentet US 650 66 148 B2 för något då? Jo, det är faktiskt bokstavligen ett patent som gör att TV kan hjärntvätta och manipulera oss. Och det har ansetts som en konspirationsteori, men det är faktiskt konspirationsfakta. Det stämmer helt och hållet att det är på det sättet att vi kan bli indoktrinerade utav televisionen. Och redan då på 1950-talet så genomförde ju faktiskt CIA med hjälp utav nazisterna faktiskt hemliga tester då med det här kodnamnet MK Ultra som ni kanske har hört talas om, det vill säga mind control. Och det betyder ju i stort sett då att mänskliga individer indoktrineras då på ett sätt som orsakar en försämring helt enkelt utav autonomin. Man förlorar då förmågan att tänka självständigt och tro självständigt och tala självständigt och så vidare. Och mind controllers ansågs ursprungligen då vara en konspirationsteori, men vi vet ju allihopa att det har förekommit och så både i USA och i många andra länder och även i Sverige. Under de tidiga åren då så trodde ju de här anhängarna att en människas sinne kunde då styras genom spridning av propagandameddelanden. Det fanns till och med teorier som stödde tanken på att det mänskliga sinnet, det skulle ju då kunna påverka människor och tänka i en viss riktning, politiskt eller vad som helst så. Och media var ju även på 50-talet ganska behjälplig då med att låta media inom TVn då försöka påverka då och styra befolkningen genom sitt nyhetsflöde. Och då är det ju som så att det är ju även så i våra dagar att nyhetsflödet, det styrs ju inte av opartisk journalistik till stor del idag. Det är ju väldigt få nyhetsmedier som är opartiska, utan det är ju ren politisk påverkan som vi alla då får ta del utav när vi sätter på nyheterna. Så att det har faktiskt förekommit ända sedan det tidiga 50-talet på alla sätt och vis då. Och då blir det här teorin möjligt genom de meddelandena som media sprider till allmänheten. Så när media då ständigt då hela tiden bombarderar människor med specifika budskap eller en idé av något slag, så blir människor över tiden beroende av det och antar det då som, då tror man att det är en ny verklighet som man lever i. Och då kan man ju inte tänka självständigt längre, utan då blir man på något sätt insnöad utav all den här informationen som man får utav media som är styrd. Och det är ju givetvis som så att om detta händer så betyder det att tänkande förmågor hos människor faktiskt har förändrats. Och inte till det bättre då tyvärr. Och utav den anledningen så är det ju faktiskt alltid väldigt, väldigt viktigt att man alltid är kritisk till det som sägs även idag i nyhetsmedia hela tiden. Och även det som vi läser i nyheterna, det är väldigt viktigt att vi är kritiska till alla de nyheterna som vi läser då i diverse tidningar. Och det finns ju faktiskt en anledning också till att det heter då television.
Och då betyder ju det på engelska, tell a vision, berätta en historia. Då berättar televisionen en historia för oss som vi blir styrda utav och som vi då kommer att tro på. Det finns också en anledning till att det heter att vi tittar på program på TV. Det betyder programmering utav dig. När den här historien berättas för dig, ja, då blir du programmerad. Så enkelt är det. Ja, det var vad jag hade att säga om det här och jag tackar jättemycket för att ni ville kolla på det här. Och det är på det viset det är. Och glöm nu inte att beauty will save the world. Hej då!